Vad får man för 50 miljarder kronor? 50 JAS Gripen, ett stridsflyg i världsklass. Eller 15 minuter i bil förbi Stockholm. I det här avsnittet beger vi oss under jorden för att ta en närmare titt på det gigantiska infrastrukturprojektet Förbifart Stockholm. När Trafikverket bjuder in till en promenad i tunnlarna under Vällingby, då följer jag självklart med och tar med mig kameran. Det är visserligen många år kvar tills förbifarten öppnar, men efter det kommer man inte kunna gå här nere under marken som vi ska göra idag. Vi befinner oss här i Vinsta, där en av trafikplatserna växer fram 30 meter under jorden. Här ska vi gå ner i en av de 6 tunnlarna som tillsammans bildar Förbifart Stockholm. Vägen som ska avlasta Essingeleden och knyta ihop norra och södra delen av staden och gör hela Stockholms trafiksystem mindre sårbart. Vi börjar med att gå ner i en av tunnelnedfarterna och svänger sedan av ner i arbetstunneln och fortsätter vidare till en av de 2 trefiliga huvudtunnlarna och det mäktiga ventilationsschaktet. Modern infrastruktur i all ära, men avsnittet avslutas med en oväntad twist. Arbetsnamnet eller benämningen Förbifart Stockholm känner nog de flesta igen vid det här laget. Planerna har funnits med ända sedan början av 2000-talet, alltså över 25 år tillbaka i tiden. Och om allt går enligt planerna öppnar förbifarten för trafik år 2030. Den nya vägen sträcker sig från Kungens Kurva i söder till Häggvik i norr, totalt 21 kilometer. Hela 18 av de här kilometrarna går under jorden i en tunnel, vilket gör det här till en av världens längsta trefiliga biltunnlar. Den här råa tunneln är en av 6 arbetstunnlar som används under bygget. De är tillfälliga och finns till för att transportera bort de enorma mängder berg som sprängs ut. Just den här tunneln lutar förvånansvärt brant, något man verkligen känner när man går här nere. Längre ner har man redan börjat plombera den här arbetstunneln, ett tecken på att den här delen av arbetet börjar gå mot sitt slut. Ett infrastrukturprojekt i den här skalan stöter givetvis på motgångar. Löpande kontrollinsatser från myndigheter har avslöjat allvarliga brister hos flera av entreprenörerna. Och i ett fall visste man inte ens hur många som vistades i tunneln under pågående sprängningsarbete. Det här har lett till att kontrakt sagts upp, bland annat på grund av arbetslivskriminalitet, något som i sin tur har bidragit till förseningar och ökade kostnader. Det första spadtaget togs i augusti 2014, men planeringen av Förbifart Stockholm började aktivt redan 2006. Och sedan dess har cirka 6,9 miljoner kubikmeter berg sprängts bort, motsvarande 12 fullstora arenor. Nästan all av den borttagna bergsmassan har transporterats bort via sjövägen, via 3 olika tillfälliga hamnar i Mälaren. Vid varje sprängning tar man sig fram cirka 5 meter, ibland mindre beroende på bergart. Gnejs är segt och motståndskraftigt medan granit är hårdare men faktiskt lättare att spränga. Enbart i den här delen av projektet i Vinsta handlar det om omkring cirka 1,5 miljoner kubikmeter sprängmassor. Men det är inte bara att återanvända stenen. Den innehåller nämligen stora mängder kväve från sprängningen och måste tvättas innan den kan återanvändas. Den renade sprängstenen packas sedan i stora säckar och återanvänds bland annat som förankring för elkablar på Mälarens botten. Om du tycker att kameror känns som ett intrång i din integritet, då kanske du inte ska åka igenom tunneln, för här finns nämligen hela 850 kameror. Men de är inte bara till för att göra din resa säkrare, de håller koll på vad som händer i hela tunnelsystemet med att upptäcka köbildningar och olyckor, och tillsammans med cirka 950 mikrovågsdetektorer kan systemet justera hastighetsgränser och räkna ut restider.
All sensorteknik och övervakning knyts ihop med cirka 40 mil fiberkabel. Vid hastigheter över 50 km i timmen ventilerar tunneln sig själv med hjälp av trafikens luftströmmar. Men längs sträckan finns också 17 fläktstationer som kan suga ut avgaser och släppa ut dem högt uppe i atmosfären. Mobiltäckning finns såklart överallt och dessutom finns en fast brandbekämpningssystem med sprinklers. Tunneln får 3 körfält i vardera riktning med hastighetsgränser på 80 och 100 km i timmen. Utrymningsstationer finns tätt var 100 meter i huvudtunnlarna och var 150 meter i på- och avfartsramperna. Totalt installeras cirka 21 000 LED-armaturer som ser till att sikten alltid är god. När vi väl kommer ut ur det imponerande tunnelsystemet får jag syn på något speciellt. För precis intill ligger en oansenlig ingång rakt in i berget. Här döljer sig något, men vad? Rakt över vägen står en större byggnad som idag rymmer bland annat Coop och andra affärer. Men en gång i tiden pågick här en helt annan och betydligt mer hemlig verksamhet. För just här låg tidigare verkstadsföretaget Arenco, en underleverantör till den svenska krigsmakten. I Vinsta hade de sin instrumentverkstad där man bland annat tillverkade så kallade centralinstrument, det vill säga avancerad elektronik och optik som användes för att följa mål inom luftvärnet. Här fanns också företaget Standard Radio och Telefon som bland annat tillverkade militär radioutrustning mitt i ett anonymt industriområde. Med andra ord, det här var krigsviktiga företag som behövde kunna fortsätta sin verksamhet även under krigstid. Därför byggdes bergrummet som en så kallad verkskyddscentral, en skyddad anläggning i berget som fungerade både som skyddsrum för personalen och som ledningscentral, där man kunde samordna räddningsinsatser och säkerställa att produktionen aldrig avbröts. Men i takt med att industriföretagen här i Vinsta flyttade till andra platser i Sverige lämnades bergrummet åt sitt öde. Och någon gång på 2010-talet fanns det planer på att öppna ett café här inne i bergrummet. Men vad jag vet blev det aldrig av. Vi lämnar nu historien om de krigsviktiga företagen här i Vinsta. Ja, och räkna med att jag tar med mig kameran när tunneln väl öppnar. En dokumenterad åktur genom Förbifart Stockholm 2030. Det vill du inte missa. Som alltid, tack för att du tittade. Tycker du att bergrum och krigsmateriel är spännande? Ja, då ska du definitivt kolla in min serie Den dolda industrin. Jag tar med dig till platser du aldrig trodde fanns, långt under marken. Vi ses där!